I museet kan ni titta på en mopedutställning, men ni kan också fika, kaffe och speciella mopedbakelser med kända mopedmärken ingraverade i tårtbitarna. Så det är nästan synd att äta upp dem. Annabellas motorcafé i museets källare. Kommer ni till Nälsta gård sen eller? Lite längre upp pederna finns. Just det. Hässelby Hemlingsförening är en ideell förening som arbetar utan ersättning. Sen kan du hämta bilen där. Det blir bra. Så kan de få dem gratis. Oliver och Mikke är typen tecken ner. Rätt ovanlig moped. Manöverprovet görs vid Nälsta gård som är en hembygdsgård i Spånga. Här kommer ekipaget. Vi ger dem en applåd. Och det här är ett fordon som heter Duga. Här har vi nu, stannar upp här. Så, Lindersviksvägen. Och ut kommer, om inte kungen själv, så ändå kungen av hembygdsvård i Hässelby. Det är nämligen ordförande i Hässelby hembygdsförening, Åke Nilsson. Som exporteras av Micke som är chaufför, privatchaufför idag. Då ska du ta in det här. Vi har inga band att klippa idag, men du kan väl bara säga det så att det blir ett äldre tillit där. Vi tyckte att det var kul genom att ta er och Bandcamp drog igång där. Alltså, det var kul att satsa på. Det blev sånt enormt gensvar så att vi sa att vi måste ha ett år till. Och då är risken för sånt här är att om det är två år, sen är det permanent. Och då vill jag förklara årets veteranar vi har att inte förbundna Ingrid. En stor applåd! Tack för det, Åke Nilsson. Nu har vi Ingrid Harald Nilsson Memorial. Mannen som hittade på ordet moped 1952. Till hans minne så kör vi nu. 3 mil genom Hässelby, Vällingby, Kälvesta, Spånga. Och man åker i den första rundan så kommer de att passera oss här i Hässelby museum. Så är ni kvar en halvtimme sådär, så kommer ni att se dem passera här på Lindersviksvägen. Då går de ut på andra rundan så att säga. Så att, tycker ni om att titta på dem i action så att säga, då ska ni stanna kvar. Och då kan ni lyssna på Lars Jacklund, en fantastisk Elvis-tolkare som ska åka till Nashville och Graceland om 4 dagar. Han underhåller, ni äter korv och bröd från Lottas korv och läsk som finns alldeles här i museet. Och går ni ner i museets källare så ska ni absolut äta fika, kaffe och saft. Och så finns det något som heter moppebakelser eller moppebuffins eller någonting sånt. Och det är för att det finns alla de kända moppemärkena är ingraverade på dessa bakverk. Och sen av de yngre kör en version innan 60. Mycket fin, välvårdad med saxmotor. Kör! Återigen,
vokalisten som kör 98 är 1998 i Assar Svedefelt. Vad blir han? 84. Göran Gustafsson eller Lundsjö. Nummer 39. Tommy Oskarsson, sista startande på Tomos 1960, som var ju en variant på Push. Också snarlik. Byggd i Österrike. Vi önskar Tommy Oskarsson och hela fältet lycka till. De kommer nu tillbaks och småningom passerar på Rinderslidsvägen. Of holding hands and red bouquet and twilight trimmed in purple haze. Laughing eyes and simple ways and quiet nights and gentle days with you. Memories pressed between the pages of my mind. Memories sweeping through the ages just like you. Ja. Memories of holding hands and red. Är det ett pushlys eller vad är det? Ja, det är en tillbehör man köper genom åkan. Ja, okej. Okay. Jag kommer till vad det kostar. Och så vill jag ha bronsljus. Ja, och det är Harald som nu vill ropa upp några stycken som ska komma med sina mopeder. Ja, jag har egna priser som jag har instiftat och... Det är 4 stycken priser som jag delar ut idag. Och om deltagare nummer 9, deltagare nummer 2, deltagare nummer 35 samt deltagare nummer 10 kommer hit med sina mopeder. Och så är det jag tar det igen. Så här ser den ut, bucklan som man får ta med sig hem. Och det står en inskription också på den. Harald Nilsson Memorial 2015. Det är andra gången i världshistorien som den delas ut. Och då ber vi att Per Olof Håkansson kommer fram. Nummer 10. Mottagen pokalen Harald Nilsson Memorial 2015 av Åke Nilsson. En vansekram redo också. Ricky Svensson nummer. Hade han för nummer? Jag har glömt vilket nummer. Ricky Svensson, han kanske har åkt hem. Han var en inhoppare. Var det någon som hoppade av och så hoppade han in? Han har åkt hem. Okej. Okay. Då tar vi tredje. Göran Finnman. Nummer 21. Fotografering. Nu tar vi från den här sidan. Vänstersvängen. Den lilla bedingen. Tackar.
Egentligen så skulle vi fotografera honom med mopeden. Ja, men hämta den. Hämta den. Ja, hämta den. Vi måste ju ta den som hörde. Ja. Då ber de på med mopeden. Kan du ta tvåan här då? Tvåan här finaste. Jag får låna av rapet. Sen har vi ett pris för den ovanligaste mopeden. Vad tycker publiken? Är den ovanlig den här moppen? Ja, det är ingen direkt ovanlig. Och dessutom är det ju så att det inte bara är en ovanlig moped, det är även en fyrtaktare. Vilket inte är så vanligt på moped, varken nu eller sen. Ja, nu kanske har vi det så. Så det här har du förtjänat, Gösta. Varsågod. Oj, tackar så jättet. Tackar. Och priset för värsta rotsoffa 2015 här går till nummer 9, Pelle Höglund från Elhörna. Den är helt handbyggd. Ja. Det där var fin också. Det trodde du inte, va? Nej. Så att han återupprepar sig här. Och bästa renovering är nummer 10. Det är den som får priset egentligen. Ja, nu ska du ha prisbucklan. Ja, jag har den också. Och hålla den. Jag hoppas att ni tyckte det var kul och att ni kommer tillbaks. Ni gör ju en kulturgärning genom att ni visar upp era fordon.